Okej, hörni. Lektion nummer 2. Driver. Och för er som inte har tittat på lektion nummer 1 så började vi prata om Annas problem med svingspår, angle of attack, takeaway. Hon har ju de här klassiska rullar händerna, rullar armarna, over the top, översving, slice-tendenser. Men Anna är en så pass duktig golfare att hon håller under kontroll ofta, så i alla fall spelen i banan, eller bollen i banan. När vi kommer till den här klubban däremot. Då kan vara som helst. Då kan verkligen vara som helst hända. Och jag skulle ha tänkt att fråga dig vad din normala bollflykt är med en driver. Jag vet inte. Nej, det vet inte jag heller. Jag har spelat typ 20 runder med dig 2019. Jag har sett dig slå några av dina absolut bästa driver 2019. Jag har sett dig slå dina absolut sämsta driver 2019. Men det är ju också en ganska vanlig grej, mer eller mindre, att vi, alltså, den typen av swing du har blir väldigt, väldigt svårt kontrollerad. Att dagar det funkar, det här är säkert många av er som tittar också. Dagar som det funkar, då går det riktigt bra. Och dagar som det inte funkar, då vet man inte var man kommer leta boll någonstans. Och i annars fall, nummer ett, och många av er som tittar också, har jag det problemet att bollarna är överallt, det första jag skulle vilja göra är att ta bort en sida. Alltså att om Anna missar, eller om du missar, så är det höger eller vänster. För då vet du i alla fall att en dålig dag, då kommer du slicea bollen och då kan du bara sikta ut på vänster och låta den slicen ta in bollen. Men om jag vet att ibland går bollen och skruvar lika mycket vänster som höger, då är det svårt att sikta till vänster med gott samvete liksom. Så där har vi utmaningen skulle jag säga. Jag vill att du slår ett par driver för mig, bara precis som om vi inte har haft den här tidigare lektionen idag. Och det här är naturligtvis också en vanlig fråga, allt det här. Hur ska vi göra annorlunda? Du kan få slå, jag står här, det är lugnt. Det skulle vara lite läskigt för att slå i simulator. Men hur gör vi när vi har en svingförändring med järnklubben? Är det samma med drivern? Och ja, långsiktigt är det ju såklart det. Vi kommer se samma förändring ske med drivern som med järnklubben, men det kan vara så att vi börjar på ett annat ställe med våran driver än vad vi gör med järnklubborna. Så det jag försöker ta reda på nu, Anna, är egentligen bara om vi ska börja med samma sak med driver eller om vi ska fokusera på någonting annat. Ja. Det här är olika för spelare till spelare egentligen, om vi börjar göra samma eller något annat. Och jag vet ju, innan du slår nästa, jag vet ju att du är lika intresserad av slaglängd och allt sånt här som alla andra golfare. Det är därför du inte ser slaglängd, eller du ser slaglängd där, men den är inte alls lika. Den är bra, men den är inte så bra. Det är därför du inte ser det där borta. Eller klubbhastighet, jag vet, du har lite för bra koll på de siffrorna för att jag ska visa dem. Så nu ser ni, förstår ni varför de inte dyker upp i era skärm heller. Man hade kunnat be Anna att inte titta, men jag känner Anna som kommer titta ändå. Nej, det var inget. Du ska bara svinga. Titta på bollen. Nej, sluta. Men tittar vi på datan, Anna, så är den ju, vi har ju genom, i alla fall i fjol, spelat in ganska många driver. Vi känner ju igen det här. Utifrån och in, känner vi igen. Men det stora problemet med driven är ju det vi också pratat om med järnklubborna nu. Angle of attack är alltså för Anna ner. Nu är det ganska bra för nu var det bara minus 0,3. Men vi vill ju ha Anna Magnusson slåendes kanske plus 3 med hastigheten som du har. Alltså gå ifrån minus 0,3, du har till och med haft minus 3, minus 4, vilket kanske vore optimalt för en järnsjua. Har du med driven? Det var inte bra. Nej, men bollarna går ju rakt, nu är vi där igen. Men samma sak här, jag ser, och det här är också vanligt, att du har inte så mycket utifrån och in just nu, men när din infallsvinkel till bollen är så olik, kan vara, jag har ju sett dig skaja bollar med driver som går 40 meter utan att säga för mycket, men det minns du ju också. Det är ju naturligtvis ett jätteproblem, men det vi också måste komma ihåg är att olika infallsvinklar påverkar också hur klubban pekar, därifrån har vi mycket av din differens i bollflykt. Hänger du med mig? Bra. Ska vi försöka fixa det? Ja. Bra. Vi ställer upp. Vi ska slå en till för mig. Det var nog bäst idag. Ja, det var den. Det var 0,1 upp på bollen. För här har vi då utmaningen att för att vi ska få så koppla tillbaka till det vi gjorde innan. Ja, jag skulle egentligen vilja göra samma förändring där. Men som jag säger så
När vi gör den förändringen på de andra slagen kommer den naturligtvis överföras hit också. Vi har ju i grund och botten en väldigt liknande gobsfing. Så enkelt är det ju bara. Men här har vi en tydlig förändring av det vi verkligen, om vi ser det absolut största problemet här för dig just nu, är att du inte slår upp på bollen. Och det behöver vi lösa nu och sen kan det andra få komma med de andra slagen, exakt. Så, vi behöver få dig att slå upp på bollen. Om vi ställer upp dig till bollen igen så har du redan gjort alla de här klassiska grejerna. Du har peggat bollen högt. Du har flyttat fram bollen, eller hur? Ja. Men du kommer ändå inte upp på bollen. Så då är ju frågan. Bollen är långt fram. Ja. Bollen är högt peggad. Klubban adresserar du en bit bakom. Och ändå kommer du ner på bollen. Varför sker det här, tror du? Hur kan det komma sig? Men jag kommer ju återigen utifrån och in. Ja, lite grann. Så det har ju... Det påverkar lite, men jag tror det finns... Jag letar efter någonting större. Men jag hugger ju. Ja. Om vi tänker så här. Vi har ju en lägsta punkt, det minst vi har pratat om. Vart klubban är nere och vänder, som jag säger. Vill vi att den punkten är före eller efter bollen? Med våran driver. Den ska vara före. Ja, för att vi ska vända. Vart någonstans, hur vet jag ungefär vart den punkten är? Tror du? Finns det något sätt att ta reda på det? Väldigt basic, jag vet inte om det finns, det bara jag använder känslan för det. Ja, vart min? Din mittpunkt där? Ja, min mittpunkt. Yes, och den brukar jag säga sitter mitt i kroppen. Om du då inte slår upp på bollen, utan du slår ner på bollen, då är klubban på väg mot sin längsta punkt. Alltså den är på väg mot mittpunkten i kroppen. Det innebär ju att när du träffar bollen här nere just nu är din kropp väldigt mycket till vänster, eller hur? Ja, här kommer lite glid in. Ja, möjligt. Men någonting är det som gör att vi hamnar där. Troligtvis ett glid. Det har vi också diskuterat en gång i tiden. Och den delen, då flyttar vi hela Anna över bollen och då kommer vi komma ner. Det behöver vi lösa. Jag behöver ha känslan mer av att skjuta här också. Ja, vi kan prova det. Jag tänkte faktiskt komma exakt dit. Du var före mig. Bra. För att istället för att vi rör dig så mycket däråt, alltså vill vi röra dig mer uppåt. Och uppåt tillsammans med rotationen håller dig ju någorlunda centrerad. Mm. Okej, gör det. Jag låter dig prova att lösa uppgiften utan mig först och sen ser vi. Precis, känna efter lugnt och fint. Mycket bättre. Balansen kan vi prata om. Ja, men helt plötsligt var vi 2 grader upp. Ja. Kan du berätta vad du hade för känsla för mig där just nu? Trycka mig uppåt. Mm. När jag börjar ner svingen så. Mm. Där kan det funka ganska bra, eller hur? Okej, en till. Så vi ser till att det inte bara var tur. Bra då. Upp 1,7. Vi börjar se ett mönster redan. Och jag är många gånger... Det vi gjorde med dig nu är ju också något jag många gånger använder med spelare som har... Det beror lite på vilken nivå spelaren är, både i förståelse och nörderi och allt vad det är. Men i den mån jag kan jag hålla dig till att lösa uppgiften. Är det mycket kraftfullare för dig och inlärning. Att kan vi förstå, okej, det här är problemet, det är det här jag vill nå. Men du får lösa själv uppgiften. Det tror du känner själv. Det innebär ju att vi som spelare måste tänka, det är oftast då vi lär oss absolut mest. Funkar inte alltid, men någon gång när det funkar så brukar jag vilja göra det så mycket som det går. Till en början. Sen kan vi naturligtvis tillsammans hitta sätt att arbeta för att ja, men vad är absolut mest effektivt? För det kanske är så att du gör nu. Och det är ett bra steg i den riktningen. Men kanske går att ta ännu fler steg i den riktningen. Men det är så jag vill jobba med så mycket som det går. Och det är så många golfare tycker jag bör jobba. Alltså vi förstår vad problemet är. Och försöker hitta en lösning. Ibland funkar det, ibland funkar det inte. Jag menar, jag har faktiskt ingen aning om det du beskriver för mig i känsla. Om det är vad jag vill komma åt. Det har hänt att det har gått åt andra hållet. Alltså i vanliga lektioner också. Men det är ett intressant sätt att göra det på. Väldigt intressant. Funkar det så är det ju som att ja. Okej, en till. Nu är de högre och högre och högre. Ja, och jag känner att jag aldrig varit så här.
Nej, där var du ändå, den där måste du ha träffat ganska så... Det är faktiskt ändå lite ner på. Det måste du ha träffat ganska mycket av, med tanke på träffen. Men jag, alltså när jag, min finish har en helt annan... Japp. Jag tror mer det var en dålig timing i det hela. Och nu har du ju sett, om vi ser även i datan, helt plötsligt så svingar du lite... inte den här då, men de andra har varit lite inifrån helt plötsligt. Mm. Och bladet är fortfarande lite öppet, det är därför du slår dem bort till höger som du har sett. Och det här blir ju en timingfråga just nu, för det vi har börjat göra är ju förändra helt hur den klubban kommer ner till bollen. Och med lite träning tror jag du skulle börja slå dem någorlunda rakt ganska fort. Men det är därför de inte riktigt går spikrakt eller till och med går ut till höger. Men här är frågan också, som vanligt i en lektion, vad är det vi tränar på just nu? Vi tränar på att få dig att slå upp på bollen. Det är därför jag, det är samma här, jag är bara ute efter att du slår upp på bollen. Det insåg vi var det stora problemet och det är det vi jobbar mot. Det är det vi behöver fixa. En till. Innan jag går in och... Aldrig känns så mycket framåt. Det är ju en härlig känsla. Ja, jag gillar den. Det blir bättre och bättre. Okej, okay, det jag ville göra är egentligen bara för... Återigen, nu gav jag dig en uppgift att förklara vad vi är ute efter. Du har löst den uppgiften väldigt bra. Så att vi har börjat slå lite upp på bollen. Återigen, det kommer vara lite timing-träning, men det löser sig. Tittar vi på, det jag egentligen vill göra är ju bara förstärka. För tittar vi på om du ställer upp det till bollen igen. Många proffs när de slår en driver idag har ju när de träffar bollen och strax efteråt faktiskt mera vikt på det bakre benet. Till och med trycket på det bakre benet. Alltså, jag ska däråt, men för den nivån av golfare... För många av oss troligtvis skulle det vara bra att komma mer bakom för det hjälper att slå upp på bollen. Och det här är ju spelare som dessutom kanske inte behöver slå upp på bollen, men om de gör det så kommer mycket av trycket finnas där bak. Och det är ju för att undvika den här härliga rörelsen framåt som vi vill ha med en järn 7, järn 8, järn 9 när vi slår en boll från marken. Så att helt enkelt känner vi nästan trycker oss uppåt som du beskriver. Jag kan ibland coacha som att vi trycker oss ifrån, men det vill ju fortfarande till, precis som du gör jättebra, att hela kroppen fortfarande roterar framåt. Sen om du trycker ifrån, det blir ju ett stopp för glidet, det blir ett stopp för någonting att rotera runt. Och då har vi möjligheter att slå upp på bollen helt plötsligt. Så, du löste den typ hur bra som helst. I form av vad du kände. Vad jag hade gjort, om du inte hade löst den här uppgiften, om vi tänker oss så, är om jag tar och lånar din klubba, jag tror det är lättare för mig att visa än att... Du är för bra elev. Ja, okej. Okay. Ja, nu har jag sagt det. Men även om det är så, för jag menar, många gånger kan ju spelare hitta en lösning, men kanske vill ha olika sätt att attackera samma problem på, bara för att förtydliga det ännu tydligare. Få en bra feedback på vad det är vi vill göra och så vidare. Det kanske finns en variant som gör att jag är enklare. Exakt. Och känslan jag gillar att använda, det går att slå bollar så här, men jag tänkte att du ska få börja utan att slå bollar, är ju faktiskt att vi svingar upp till toppen av svingen, och när jag startar min nedsving, så flyttar jag min vänster fot bakåt lite grann. För då ser du vad som händer. Hela jag roterar. Eftersom den där foten flyttas upp så kan jag inte gå av det bakre benet. Alltså jag kan inte hamna i den här positionen. Utan jag kommer vara tvungen att gå bak och rotera igenom. Det behöver inte vara så långt. Utan jag kan kort och gott vara härifrån. Ett litet kliv. Men det hjälper oss att hålla oss bakom lite grann. Så att det går att slå bollar därifrån. Men så vi kanske inte rekommendera det till en början. Så det du egentligen beskriver för mig är annan att trycka ifrån det där framme benet, trycka det uppåt. Den lilla skillnaden är att du trycker det så mycket uppåt så att du flyttar foten lite. Vet ju att du är en känslospelare du, så att jag är osäker på om det här är en övning som passar dig. Den är lite mer det tekniska hållet. Men så du säger, det kan vara en bra kombination eller något som gör det ännu tydligare. Okej, okay, ge oss en drive nu med... På det sättet.
Nej, du får helt välja om du vill göra det på det sättet eller om du bara vill slå med, men försöka ha den känslan som du skapar med övningen. Jättebra. Plus 2,1, precis som vi kom åt. Längst hittills. Åh, oh, Anna börjar bli kaxig. Jag har ju som med starten på svingen helt förändrat min finish. Mm. Alltså den känns så fri. Mm. Ingenting som tar emot. Det visar jag en positiv grej. Det är en väldigt positiv grej. Det är något jag har strävat efter länge. En bra fredag. Ja. För den idag. Exakt. Yes. Men hon blir kaxig. En till eller? En till. Samma känsla. Oh, den skulle lång! Wow! Nu var den lång, jag svänger plötsligt. Så, 107 meter här. Det här tycker jag är ett ganska vanligt problem hos golfare. Just vi slår inte upp på bollen. Men som vi har varit tydliga med att jag vill ju fortfarande ha den där rörelsen framåt. Nu har jag inte alls några problem att slå igenom slaget med hela kroppen. Liksom. Men jag vill ju inte offra att du börjar slå upp på bollen med att du inte slår igenom. Mm. Och där har vi ofta den stora grejen att lösa, att hur slår jag upp på bollen men jag ser fortfarande till att hela min kropp går framåt. Och där har vi till exempel den känslan, du löser det jättebra själv ännu en gång, men den känslan jag tycker den här drillen ger är densamma. Du känner ju att kroppen är fortfarande på väg däråt, men vi går inte lika mycket framåt eftersom vi flyttar på foten. Det finns ju andra sätt att göra samma sak på, men till exempel en annan klassiker är att vi försöker känna en känsla av att vi håller huvudet kvar bakom bollen. Det ger ju också en känsla av att vi slår upp på bollen. Och det är väl de två jag brukar använda mest av när det gäller att lösa det här. Men den funkar inte på Anna Magnusson, jag vet. Så därför tror jag det här passade bättre. Och kan vara någonting för er som har problem att slå upp på bollen. Men även här, om vi har problem att följa med igenom med driven, kan den du gör just nu med steget också hjälpa till. För det blir tydligt hur, var vi vill komma och hur vi vill komma dit. Men jag tror det kan bli en bra drill för mig på ranchen eller några, alltså innan, innan jag ska slå. Ja, exakt. Det är en bra känsla av att trycka mig uppåt i kombination med den. Bra. Okej, och det alla vill se nu då, det är ju att du ska slå en drive med den här drillen. Ja. Jag ska bara gömma mig bakom. Jag gömmer mig bakom track med den här borden. Var mycket bättre än vad jag trodde. Varför trodde du att den skulle bli dålig då? Jag bara sa att den var bättre än jag trodde. För att det är en svår uppgift helt enkelt. Ja. Ja, tajmingen var inte riktigt där, men jag kom upp på den. Tror jag väl. Nästan. Ja, men mer än. Eller va? Nästan upp på den. Jag tror du träffade den högt. Stod lite ner så den träffade högt och därför går bollen högt. Ja. Okej, okay, du får avsluta med en till. Som vanligt. Jag tror du passar bättre att inte använda drillar när du slår. Nej, jag har ju slutat att göra provsvingar. Ja. Och det sätter bara griller i huvudet på dig. Tankar i huvudet på mig. Upp, men nu var det en låg träff istället. Ja. Ja, bra. Så, återigen, här om vi tittar på vad annars viktigaste problem just nu, då är det det här vi hade landat. Hade vi kunnat göra samma träning vi gjorde med järnklubbarna? Absolut, jag vill ju ta allting till det hållet till småningom. Men om du bara provar att göra en drill här med, om du kommer ihåg drillen vi gjorde med järnklubbarna, till exempel bara steg nummer ett, så tror jag du kommer känna jättetydligt vilken enormt mycket svårare uppgift det blir med en så lång klubba i handen. Om du bara går, för det första bara stanna parallell med marken är ju svårare. Såklart, med en längre klubba. Mycket mer att hantera och det är svårare att hålla reda på allting. Så därför är ju det här liksom, vi kommer komma dit. Eller du kommer komma dit. Mycket av det kommer vi plocka upp bara på vägen med hjälp av träning såklart. Mm. Det blir ju lättare att göra med en mer lätthanterad klubba för mig, så kommer det ju att sätta sig i kroppen. Yes. Och därefter som sagt, jag tror att mycket av det vi pratar om även där kan hjälpa dig att slå upp bollen med driven också. Men vi börjar här. Så vi har löst en bra fredag, som du säger. Vi har löst ett svingproblem som är väldigt, väldigt vanligt hos er. Vi har ju också naturligtvis löst driven och ett problem som också är väldigt, väldigt vanligt hos många golfare. Så det här är två exempellektioner på arbetet jag gör med en spelare. När jag har en spelare framför mig.
olika beroende, olika problem, naturligtvis olika lösningar. Är det någonting ni vill se mer av, lämna en kommentar här under och berätta om det är några specifika problem. Allt vad det är, så ser vi vad vi kan lösa i framtiden. Tack så mycket, Anna.